Idag är vi ute i skärgården. Min är bättre ju. De är kompisar, de står på samma ställe typ. Satan, mannen sitter! Vad gör du, Fili? En motoroil. Jag testar. Första kastet. Jag tar en paus från alla smågäddor och så äter lite gifflar istället. Vi kommer försöka prova fiska lite abborre. En riktig knubbis. Och nu har Fili fisk. Ta läppkräftor på honom. Ja, det har blivit till en tradition att man alltid går in och köper korv efter man har fiskat, så nu gör vi det. Idag är vi ute i skärgården och så ska vi spinnfiska lite höstgädda. Vi är framme på första platsen nu och så ska vi se om vi kan få lite fisk. Vi kommer att driftfiska vid bassar idag. Djupt och grunt. Vi får se lite vad som funkar. Just nu är det betesfisk och 5 meter djupt här. Nu var det ingen fisk här, så vi åker vidare. Det var massor betesfisk här nu. Jag tagit upp mitt fastningsskit. Bra. Vassen är väldigt hård här, så det är svårt att komma loss. Ja, den är cementerad vass här. Cement. Stenhård. Nu gäller det att du tar den, du har bara en chans på det. Men jävla otur. Nej! Vad gör du, Fili? Stolen åkte ner. Dyker du eller? Dyker efter fisk? Det gör att det går inte. Den sitter ju. Satan vad den sitter! Jag står här och kastar in i en liten pocket så länge. Kan vara hett ibland. Men hallå! Aj! Går det för dig? Helvete. Mm. Det är loss. Har du fått bort det eller? Ja. Nej, nu kör vi vidare till nästa vass tycker jag. Yay, första idag på Ripshed Curly Tail. Abborrefärg. Wow, pigg fisk. Liten sak. Hej då. Nu åkte du in här i lite mindre vik eller ficka i vassen måste jag säga. Kasta in bara in till kanten och så högde. Nej. Fisk! Han har fisk. Min är bättre ju. Eller ja, nej. Det var han visst inte. De är kompisar, de står på samma ställe typ. Jag får köra elmotor här, men det går inte så bra. Ja, pigg. Ripshard Curly Tail. Gör det igen. Lite bättre gädda i alla fall än de minsta vi fått idag, men vi ska få större. Det är kul när det börjar nappa lite. Sådana här små grunda, oj, fatta, hela läppen fattas ju på den här gäddan. Stack, jag hade någon annan som har varit i. Så, det är Rip Curly i abborre som jag kör med fortfarande och det funkar. Den här har jag riggat med en titaniumstinger ifrån BFT. Det är 2-0 krokar på och det är helt klockigen på den här igen. Den passar perfekt som ni ser. Så bara trycker man in spikesen, mäter upp och så hänger krokarna fritt där och krokar kalas bra. Du tyckte du hade hugg, eller? Ja. Sen så visade det att det var den här grova saken. Torsk. Som hade nappat
Vilken bäst. Vilken bäst det var det. Det är riktigt höjt fiske då. Så vi får kämpa för de här stora. Som inte ens vill öppna munnen på oss. Tyvärr. Jag tänkte byta bete nu för att de här fiskarna här, småederna. Jag tror inte de vill ha såna här stora beten riktigt. Så jag tänker testa en Pigsha Junior eller någonting. Jag byter nu. En motor oil. Jag testar. Första kastet. Sa jag att jag skulle sätta på en Pigsha Junior. Det var en gigantisk också. Ja, men det är en hög motoroil man. Fet. Lite strömminggädda. Åh, fet. Svalde. Wow. 12-13 kilo med bryt. Ja, den här skulle vara typ 120 cm. Då hade det varit en stor fisk. Ja, då hade det varit något att leka med i alla fall. Nej, nu åker den ny. Nu har vi kört den här kanten ytterligare en bit. Och så högde igen. Lite följen och sånt har vi haft, men det är inga större kaliber på fisken. Nej, det här var ingen stor direkt. Nej, det var ju en baby. En riktigt grov liten 1 kilos. Som fighter. Tog på Pigsha JR igen. Det ser ut som en vårgädda. En gullig. Ja, han får gå tillbaka. Den var pigg. Är det baby brown du kör med? Nej. Fått retriever. En del på den här nu. Jag tar en paus från alla smågäddor och så äter lite giffla istället. Jag ska ta en stor nu istället. Kanske. Här är ett stort betestim som håller på i ytan asmycket och hoppa och sånt. Så gäddan borde ju vara i närheten. Nu skiter vi i sniperna så åker vi och försöker fånga en stor gädda nu i slut istället. Det har varit så pass dålig fiske nu de senaste timmarna så vi kommer försöka prova fiska lite abborre nu i skymningen. Jag kör på en swimfish 9,5 tänkte jag, en blå glitter. Jävla direkt. Är det så? Ja. Det ser man kanske ska prova på annat fiske liksom. Nu högg det på ett kast. Annat fiske högg första kastet efter ett ryck. Det känns som en finare fisk. Ja, den där ser ju faktiskt ut att vara en bättre om det inte är en liten gädda. Yes. Jag tror en gädda. Jag vet faktiskt inte, det kan vara allt möjligt, en asp, en ekorre eller någonting. Jävla. Eller fet borre. Yes. Det var inte dåligt. Ta läppgreppet på honom. Kom igen nu då. Ja. Så. Och den tog på en swimfish jig i löjfärg typ. Med en 20 gram skalle. Det är hyfsat djupt här runt 11 meter så det är bra med en tung skalle som man kommer ner i foto och sådär. Så nu fick jag han. Ja. Den känns hyfsad av bara alltså. Faktiskt. Den är helt hyfsad. Helt hyfsad. Nej, det är säkert en gör. Nej, det är en fin abborre. Ja, det är det. Det är en stor. Oh, vilken fet alltså. Det är sjukt på feta. En fin borre. Som håller på att äta upp min jigg just nu. Där. Gott, titta här. Här har vi en riktigt fet abborre. En riktig knubbis. Och nu har Filip fisk så abborren verkar vara igång så vi kör på. Det här var ingen stor. Men han svalde yngen. Jag har krokat någon fisk här som känns väldigt konstig. Tror jag felkrokar.
Jag håller på och rycker hela tiden i spöet. Det är nog ingen abborre i alla fall. Oj, det var en gädda. Det är här ute gäddorna står alltså. Vi ska stå och fiska gädda på 12 meter, men de står inte vid vassen. Nej. Så kan det vara. Riktigt stor. Strömgädda. Det är alltså en blandning mellan strömming och en gädda. Ja, helt enkelt. Så, swimfish 9,5 är det som funkar för gäddor. Nu är du på att plocka ihop sakerna och ska åka hem nu. Vi har fått mycket fisk, men tyvärr inga stora. Men det har varit en väldigt rolig dag ändå. Nu åker vi till rampen. Nu har vi trälat upp båten, så nu tycker jag vi drar och köper en fransk hotdog. Men vad säger du? Jajamän. Kör vi. Ja, det har blivit till en tradition att man alltid går in och köper korv efter man har fiskat, så nu gör vi det. Tack för att ni tittat, och glöm inte att prenumerera på Kanal Gratis YouTube-kanal och följ oss på Facebook och Instagram.